cooking, picking, and I really get to clicking, but I'm looking for a sister to rub out the wind, kissing. If you want some lovin', just let me know. Jag har suttit i bilen här i hela vägen från Ekerö, 35 minuter. Karolina har suttit där fram och skrikit med en partyplaner och angående olika färger på barnens kalas. Men älskling, snälla, vet du hur viktigt det är att det blir rätt med färgerna? Tårtan ska matcha ballongerna och de ska matcha, vad heter det, tårta, ballonger och dukar och hela middevitten. Och nu är det bland den värsta konversationen jag har hört i mitt liv. Nej, men snälla, och det är ju på Vildas kalas, då ska vi ju ha ett tema. Ja. Och sen så på Alicia och Adels kalas så ska vi ha ett annat tema. Ja. Och det är ju jätteviktigt att det inte blir fel nu. Ja. Nej, men, det blir inte Sverige. Jag går inte runt och oroar mig för sånt här. Tårtfärger och sånt här. Det borde du göra, Nisha, när du har barn. Nej. Va? Nej. Det känns jättebra nu med Lotta här. Vi jobbar ju med Lotta på Party Productions. Mm. Vi träffade henne förra gången jag hade kalas för Alicia och Adele. Ni två är ungefär lika galna. Va? Ni två är ungefär lika sjuka i huvudet båda två. Är vi? Ja. Va? Ja. Så du blir nervös eller? Nej, men det är ju en mardröm att sitta och lyssna på er i en alldeles för varm bil. När ni håller på och skriker på varandra om färger och tårtor. Ja, och nu ska vi in och göra ett samarbete med T-bolag. Yes, nu ska vi in. Alltså det här är en stor dag för mig. För att ni kanske kommer ihåg innan när jag, vad heter det, har varit så glad för att jag gillar Sibylla så himla mycket. Sibyllas tehandel. Och nu har det gått så långt att de har sagt att de vill att jag ska komma dit och göra reklam för deras tehandel. Ja. Förstår du? Det är en väldigt anrik butik. Anrik. Och det är det, alltså sånt där jag älskar gammalt. Mm. Gammalt, anrikt. Det är så trevligt, tycker jag. Så ska vi kika på en liten klänning igen. Och sen, ja, precis. Direkt efter det. Det här är Viktors drömdag. Ja, det är dream life. Direkt efter tehandeln så är det Lars Wallin igen och klänningen inför Kangalan. Och nu, mina damer och herrar, nu jobbar vi med återvinning, höll jag på att säga. Men det heter det inte. Vad heter det? Just det. Hållbarhet heter det. Hållbarhet? Mm. Ja. Nu är vi i storstan här. Där är polisen. Hej och hå. Och här kommer dagispersonalen. Men nu är vi här utanför TV-butiken. Nu är vi här alltså utanför Sibyllas. Mm. Kaffe och te. Titta här. Nu har vi rullat ut här. Ja. Red carpet. Ja. Vi kan ju öva lite här inför kant. Så, och då ser du här, titta vad de har. De har liksom jättegulliga skrundar och fin te, fina påsar. Alltså jag älskar allt med det här. Ja. Det här är så himla Caroline. Ja. Kolla på det här, kolla teblad. Handrullat? Ja, så att man lägger ner, man rullar det och sen så torkar man det. Och så tar man ungefär en tesked i koppen av båda, häller på kokande vatten och sedan vecklas bladen ut och sjunker ner. Okay. Och sen så, vad heter det, fyller man på med vatten upp till 5-6 gånger per dag. Så ungefär... Så att, alltså, att göra så det här är ju liksom, det är som ett konstverk, ja, kan man och säga. Det är liksom det bästa för kroppen, det renar från, vad ska man säga? Slaggprodukter. Ja, slaggprodukter, ja. Typ allt som inte man behöver i kroppen. Det är detox. Detox-te. Mot nikotin, ja. Allting. Är det sant? Ja, kinesen dricker i tusentals år. Okej, så om man har varit ute och festat, då är det här man ska ta sig. Ja, det är också från liksom... rum igår. Jag var på svensk säger det. Så jag dricker konstant. Hur känns det nu? Nu börjar jag komma i form. Det var väldigt tufft. Och det är inte
Jag förstår det, det där är inte kul. Men titta här. Hur liksom vackert är det? Det är som små kristaller. Mm. Det här måste vi börja med. Ja. Det är bättre än kaffe. Det här är... Vi tar bort kaffe, drick bara det. Och bara detta, ja. Mm. Är det koffein? Ja. Mm. Det är tin. Ja, tin, just det. Koffein i kaffe. Kaffe går rakt upp och rakt ner. Tin är klassisk musik. Går 4 timmar upp. 4 timmar. Okej. Okay. Men alltså det här är det bästa som har hänt. Är... Okej, då ska vi i alla fall smaka på det här i alla fall. Mm. Ja, det här dricker du. De är fina då. Kolla. Ja, de är från... Så men, dricker du. Dricker de lite det som shots då? Ja. Det gör de. Sörpla. Sörpla också? Ja, det måste man göra. Och så fiser de när de har ätit mycket. Ja, och så står de och skallar. Lite mer koppar och ska föra. Och sen kör man så här. Om vi ska riktigt köra. Ja, fan fint. Så här kör du då. Åh, vad vackert. Då häller du över. Nu kör vi liksom mer av afternoon-tiden. Alltså, vi fyller den här. Ja. Man häller över vattnet först. Ta ner temperaturen. Det är som en liten ritual. Ja, så kör du. Just det. Och så kör du dubbel. Och så sen så fyller man på. Eftersom det här är så fantastiskt jävla MF-bra te. Ja. Så kan du dricka 5-6 koppar av det här. Ja. Och liksom tredje, fjärde kopp. Första koppen säger man kineserna egentligen för sin fiende. Ja, okej. Ja, ja. Man sköljer igenom första koppen. Men vet du inte vad jag gjorde? Men det här är så extremt jävla fint te. Ja, just det. Jag förstår. Men gud vad spännande. Mm. Det går ju så länge sedan jag drack något nyttigt så jag kanske bara faller ihop och dör nu. Min kropp. Då kan du inte köket till min avdelning. Titta till höger. Ja. Min avdelning. Till höger, där är våran avdelning. Ja, mycket bra. Där ser jag. Där, verkligen. Där, vi som är lossor. Lossor! Ja. Det är därför jag... För alla er där hemma nu så med koden gynning 30 så får ni 30% rabatt på ert köp. Men ni får också det här Östermalmsblandningen på köpet. Så att det är otroligt bra erbjudande. Så att det här måste ni in och testa. Jag ska ju bli ny tedrickare, men nu ska jag dricka så mycket te så att jag kommer bli helt rensad. Du kan ta den. Är du säker? Ja. Det är för liva. Kul, alltså vad snällt. Men tack snälla. Du är som en skata, vet du. Allting som... Allting som är guld och glittrar. Det där finns att sluta tillverka. Det där är en unicorn. Är det sant? Den är special hos oss. Den där är... Nej men gud vad fin den var. Mm. Det är helt otroligt. Ja, det där finns inte. Den där kommer man följa resten av livet. Nej men gud vad fint. Och slår det sönder, sönder kannan. Ja. Då fixar vi en ny. Så du får aldrig slänga den här. Nej, jag kommer inte slå sönder. Filter, allt det där byter du ut efter 5-6 år. Jaha, okej. Okay. Och kannan slår sönder får du en ny liksom filter. Ja. Inredningen, ja. Vilket kan hända. Tack snälla. Mm. Nej, men vi kommer ju bli tedrickare nu, så är det ju bara. Ja, det kommer vi alltså helt tunna. Jag har ju fått in det här så bra nu, så nu kommer jag bara dricka te liksom hela livet. Men är det någon släkt till er? Nej, eller? Vi köpte för 15 år sedan. Okej. Okay. Jag har gått katten så det är ingen kommer in. Efter det här alla besöket. Sjukt mycket fina. Kan du komma hit på en bärs ibland om du är här? Ja, gärna. Klinker in här så ser du på en fotbollsmatch här. Ja, gärna. Ja, precis utanför. Vi klippte faktiskt en precis utanför. Tack snälla. Fy fan vad generöst. Ja, det vet jag. Det går efter henne. Ja, det att du tack som fan. Jävligt fint. Trevligt att träffas. Du har min kontakt. Ja, grymt. Jag kommer förbi och tar en bärs då. Ja, gör det. Ja. Ja. Tack snälla. Ja, tack snälla. Tack så hemskt mycket för idag. Alltså så trevligt att träffas. Och jag kommer tillbaka helt hundra nu i höst. Och har min liten födelsedagstedrink här faktiskt. Ja. Här får man allt. Man får väl te och supp. Ja.
whisky? Nej, men alltså jag... Alltså te, det är det shit, känner jag. Ja, det var. Men jag tror att jag fick en ny polare där uppe också. Gud, vad trevlig han. Henrik. Ja. Oj, Henrik, ja. Alltså... Vilken legendarisk man. Ja, han var en riktig grabb. En riktig grabb? Ja. Men vet du vad, Nishti? Mm. Nu känner jag så här, för att jag känner att Henrik verkligen menade att han ville att du skulle komma förbi. Ja. Så att jag känner att jag kommer alltså tvinga dig att gå förbi. Ja, ja, alltså... Och ha lite good time med Henrik. Ja. Nej, han var svinskön. Eller hur? Ja. Gud vad jag älskar, alltså man älskar ju människor som kan sådär mycket grejer. Ja. Oj, där kommer två killar i sådana där toppar. Ja. Va? Ja, fokusera på vägen, krocka inte nu. Är det modernt? Ja, men så det var jävligt trevligt. Tack för det, Sibylla, kaffe och te. Men nu, och nu åker vi och ska pröva en klänning då. Nu hjälper vi till Lars Wallin. Ja. Jag pratade med Theodora också. Mm. Och hon hade tre olika... varianter på trosor i tre olika hudtoner. Ja. Så att vi kommer ju hitta min hudton, ja, i en sån trosa. Du ska få se nu. Jo, men så det är löst sig. Sen har jag också då mina skor här. Jag tänkte man, alltså, att man kan köra utan också. Det är lite skandal. Det kan lukta lite skandal, eller hur? Ja. hur långt vågar vi gå? Tycker du man ser? Man ser ju ingenting. Nej. Nej. Om man nu skulle se, då är det bara en bonus. Ja. För världen. Ja. Så bra. Tack så hemskt mycket. Alltså, verkligen tack för din tid. Lycka till och underbart. Så underbart. Ja, jättekul. Tack. Och vi ses och hörs. Det gör vi. Ja, vi får ta lite summeringar. Men vi måste göra lite bubbel och 100%. Ja. Och på ett Grand Hotel eller något. Ja, det var trevligt. Ja, bra. Hej. Jag älskar Lars väldigt mycket. Tänker han är så jävla trevlig. Jag tror vi är på 4. Det ska vi se. Carpool, det är 6. Lars är ju en fantastisk människa. Han är så jävla sympatisk och varm. Ni där hemma ska veta det. Att Lars har ju klätt alla kungligheter. Alla stora artister. Och det skulle ju vara lätt för honom att bli liksom en diva. Men han är så härlig. Ja. Han är så snäll. Han är så ödmjuk. Alltså, han är liksom som en len, varm filt. Man blir lugn av att bara vara i närheten. Ja, ja. Mm. Han är så lilla tät. Ja, ja. Ja. Nej, han är en kanonkille. Världens finaste kille. Mm. Världens finaste kille. Jag önskar Lars, alltså, det bästa i livet. Mm. Det här känns fel. Fan också, älskling. Det här var inte bra. Varför det? Det spelar ingen roll. Jo, vi kommer ju för fan hitta. Nu är Birgit framme här igen. Vad fan håller jag på med? Nej. Vilken tur. Mm. Birgit kan ju inte åka till liksom satt med dig utan sina glasar. Så kissnar du också. Fan. Jag kommer känna mig så jävla snygg. Ja, det ska du. Alltså jag är så tacksam över Lars, jag är så tacksam över livet och allting. Ja. Nej, nu... Oh. Hej, hej! Låt henne vara! Hallå! Nej, men... Herregud, Karina. Hon stod ju och skrek och pratade för sig själv. Ja, men alltså jag älskar sådana människor, det är så roligt. Det är ju för att du är en sån. Nej! Jo. Tjena Milda. Ja, du har varit med faster och farmor. Du har haft en good time, säger jag. Och nu är nöftet upplockad och nu bär jag ut mot Ekerö igen. Ja. Nej, men det är så skönt, vi har verkligen världens bästa farmor som bor i Stockholm också. Så att hon kan hjälpa till när det är krisar. Ja. Men alltså, hon vill ju hjälpa till nonstop. Jag vet.
Hon älskar innerstan. Ja, det gör hon. Alltså så mycket. Och det är så jävla gulligt att se. Ja. Och nu älskar jag henne också. Och faster också är väldigt intresserad av innerstan. Ja, faster är också väldigt intresserad av innerstan. Ja. Det är bra. Det är bra innerstan. Du har mycket, mycket, mycket kvinnor som, vill, som gillar det. Ja, som vill hålla på med det. Ja. Det. Hej, hej! Jag och Nurstedt står och lagar mat här i köket och Nurstedts mamma har fått för sig att hon är Brigitte Bardot. Vi ska på Cannes-festivalen här. Hon ska gå på röda mattan och sådär. Så nu medan vi står och lagar mat här så kommer hon in lite då och då som någon galning. Hon har bett att spela just Brigitte Bardot-musik här, så kommer hon in som Brigitte Bardot. Lite, fast i olika, vet du, olika outfits. Vi har inte bett om det, men nu är det så. Så att, Nurstedt. Så snart kommer de här igen. Så pass på. Och då jag kommer igen. Sådana här fula grejer var det inte på cigaretterna på den tiden. Nej. Jag tror att Birgitta också visste hur man öppnade ett cigpaket. Men vad fan har de gjort på fel håll? För tiden. Du öppnade upp och ner. Ja, oj, upp och ner. Tagning två. Birgit, välkommen in. Okej, vänta. Ska vi bara sätta på en låt här. Välkommen. Ja. Känner du havslukten, det är Vongole, ja. Det är rika korta karlar. Rika karlar. Ja, rika, ja. Korta, men rika korta karlar. Ja. Lite äldre. Ja, lite, ja. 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 Men med stora båtar och bankkonton. Ja, det är det. Ja, bra. Det är bra det. Fröken Bardot? Vad är det nu? Nej, men dina jävla volanger. Du har en sån här klassisk borste, va? Ja, Birgit, outfit nummer 4. Välkommen in. Oj. Naturell men ändå utmanande. Ja, det är, har Brigitte återuppstått. Yes. Brigitte är spänn. Vad gör du? Jag hade bort den här jävla ballongen. Jag tänkte att det var roligt om vi att utnyttja det lite. Vi kan inte ta en sån här jävla stor ballong med sig hämta ut och göra lite... Usch, vad du är osexig med din röst. Men... Så klart jag inte är, men vad fan det kan vara roligt. Nej, men sluta! Ta lite sug. Gud, vad du är osexig. Ja, ta lite sug. Fan, man blir så jävla snurrig tycker jag. Do you really want me? Am I really special? Taking it for granted, but am I really special? Du är lite som lustgas nästan. Va? Du är lite som lustgas nästan. Fan, vad ful röst du har. Alltså din röst på sån här blir ju för jävligt, Nishti. Ja, men det är väl hela grejen, va? Alltså, du är en vidrig röst, Nishti. Ja, men det är ju hela idén med att suga ut en sån här ballongjävel. Jag blir också lite snurrig. Jag blir snurrig som satan. Det gör du. Ja, det blir alltså. Det är som lustgas. Hitta suget där. Kom igen, Nishti. Sjung nu Carola, Fångad av en stormvind. Fångad av en stormvind, natt och dag. Ingenting kan hindra mig. Det är bara det.